I den här har jag en oljetanke och innehållet i den här oljetanken, den är då 2200 liter minus 15x, där x är antalet dygn efter det att tanken fylldes. Och frågan är då hur många liter innehåller tanken efter 30 dygn? Så det jag vet då att x är lika med 30. Så jag ersätter x här uppe med 30. Då får jag 2200 subtraherat med 15 multiplicerat med 30. Och det här blir då 2200. 15 multiplicerat med 30, det är 450. Och 2200 subtraherat med 450, det är så mycket som 1750 liter. Så det där är innehållet efter 30 dygn. Och hur stort är innehållet när tanken är full? Det vill säga när x är lika med 0, när det inte har gått någon tid alls. Och när det inte har gått någon tid alls så är innehållet 2200 subtraherat med 15 multiplicerat med 0, som just är 2200 liter. Så 2200 liter rymmer tanken.